Jag har bara små shorts på mig så jag får göra så här. Hej och ni och välkomna till en ny vlogg på min kanal. Jag måste ta ut min skena för jag läspar fett jävla mycket. Okej hörni, jag tänkte vlogga idag. Idag är det den 17 december. Alltså den här månaden har gått så jävla snabbt. Alltså det känns som igår så var det liksom november. Jag har bestämt, eftersom att jag inte gjort någon vloggmas, eller hur man ens uttalar det, så tänkte jag att jag ska vlogga nu. Eftersom att det är exakt 7 dagar kvar till julafton, så tänkte jag att jag ska vlogga i 7 dagar. För det tror jag kommer orka och hinna med och redigera och allting. Jag kommer inte lägga så mycket tid på redigeringen. Kanske på de första 2 vloggarna, sen kommer det bara bli lite råkat. Alltså att jag bara klipper det och typ lägger in text eller sånt. Jag skulle egentligen, jag har prao-vecka den här veckan. Men han jag praoade oss kunde inte idag. Han kunde inte, så då är jag ledig. Jag jobbade igår 8,5 timmar. Jag får egentligen inte jobba så länge. Alltså det är lugnt för mig. Hoppas inte skolan bara stämmer om nu. Eller de kan inte ens göra det. Men jag har inte fixat mig. Mitt hår är så jävla kaos. Jag har mens just nu. Så att om ni märker att jag börjar skrika i den här vloggen utav någon ingen anledning, eller att jag bara får värsta utbrottet, så är det därför. För jag bestämde att jag hoppar in i duschen och fixar det här håret för att det är kaos. Och jag tänker att vi ska sätta på lite musik. Men jag vill inte bli copyrightad, så att vi syns efteråt. Jag kommer länka min Spotify nere, här nere, så att ni kan gå in och checka på musiken jag lyssnar på. Jag har sämt musikmak. Fast jag har faktiskt fått komplimanger för min senaste spellista. Den heter The End of Childhood. Fett bra namn, jag kommer säkert döpa om den. Men det är massor med låtar som jag har lyssnat på ända sedan typ 2010. Jag kommer lägga till så många låtar. Den här är bara 5 timmar och den kommer bli typ 52 timmar. Så att ni fick om den. Okej, hörni, nu har jag då duschat klart. Så okej, people eat words. Jag har käkat nu. Klockan är ungefär 1:30 tror jag. Alltså jag är verkligen en person som fryser så jävla mycket nu. Jag hatar mitt liv just nu. Jag glömde ladda kameran. Jag glömde ladda den här jävla kamjävn. Det står så här bilar ute på gatan precis utanför vårt hus. Och nu kanske jag låter så jävla konstigt, men jag tycker det är så himla irriterande när de står där. För att ibland står de liksom framför vår ingång, så man kan liksom inte komma in på vår tomt. Men nu ska jag i alla fall redigera, så vi hörs efter det helt enkelt. Jag har tappat bort laddaren till kameran. Jag har i alla fall redigerat klart det ni precis har sett innan jag sa det jag precis sa. Klockan är 14:40, så det tog ungefär lite mer än en timme att redigera det. Och jag har kollat igenom den några gånger nu, så att jag är nöjd. Så nu har jag liksom, gud vad vitt ljus det blev. Nu har jag liksom kvällen framför mig, om man säger så. Hallå? Oh my god! Alltså, känn på mitt hjärta. Oj, min mage kurrade jättehögt. Hon lurade mig, jag trodde fan det var någon som bröt sig in. Alltså, jag skojar inte. Så vi filmar. Snyggt. Ska vi sluta filma? Just nu försöker jag bara lista ut vart jag ska sätta den här. Jag har testat att sätta upp den så där uppe i taket. Den vill inte fastna där. Nu har jag satt den på den här jävla dörren. Och det ser jättehemskt ut. Eller det ser bra ut. Men hela mitt rum blir jättemörkt. Men jag ska flytta min säng nu. Oh my god, jag hittade min kameraladdare. Den låg under sängen.
Fucking Gucci gang shit. You can come in shorty or Vanessa. You can come in by my middle.